Jag får ha något som inte ens har en boll i alla fall. Ja, den blir jättebra. Den blir skitbra. Ja, jag ska göra det. Har du kilt? Den är lite färggrann visserligen. Antingen en sliten demoniker eller en ung Roger Pontare. Ung, smal Roger Pontare. Något robust, för det bästa vi vet är hårda paket. Vad gör ni, gubbar? Snackar ni taktik nu inför... Ja, det är vem som ska ta basen och tenoren här, va? Mm. Hur många är vi? 11-12 stycken, eller? Ja. Ja, då blir det 12 stämmer då. Det bästa vi vet... Det är de här som ska hjälpa oss. Den här raden här, alltså, den är inte en sekretär, en fotboll är stor. Det är svårt att sjunga den raden, det skulle de ändra. Hoppar direkt till balalaikan då. Ja, men jag bara säger som alltså kompetent bolagsdirektör, så kan jag bedöma sådana grejer om det är svårt att sjunga. Huvudsaken är det kul och skoj, det har vi redan, så det är inga problem. Det bästa vi vet, oh, är hårda paket, en borr eller båt, något av betong, PVC eller plåt. Något robust, för det bästa vi vet, det är hårda paket. Klockrent.